Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har i helgen som har varit på DC Expo i Stockholm. Om ni har missat de vloggarna, glöm inte bort att springa och kika på dem. DC Expo är en jättestor skönhetsmässa med företag, influencers, journalister och allt sånt där. Och det här var min första inbjudan, alltså mitt första år, och det har varit skitroligt. Och de vloggarna är skitroliga. Så om ni inte har tittat på dem än, så gå och gör det. I den här videon så tänkte jag visa er alla arbetsprover eller pressutskick eller vad ni än vill kalla det som vi har fått ta del av under den här mässan. Om jag glömt att visa något i den här, vilket jag garanterat har gjort, för att jag har redan börjat testa lite saker. Jag gjorde det redan när jag var i Stockholm och jag gjorde det redan, alltså jag har gjort det nu de här två dagarna som jag har varit hemma. Bara så att ni vet det, så har jag kanske missat något, men då kommer ni garanterat att få se dem mellanåt på kanalen. Jag har fått så här mycket saker, bland annat hela den här, och jag har fler på bordet bakom mig. Så att jag tänker helt enkelt att jag börjar visa er allting som jag fick på DC Expo 2019. Det första som jag tänkte visa er är den här. Den här fick vi ifrån Philips och det här är deras, nu ska vi se vad den heter. Style Care Advanced, nej, Put Your Curls, har den inget namn, liksom produktnamn. Den kanske bara heter Style Care. Det här är i alla fall en locktång som är, har en väldigt stor sån här barrel. Och det är också det jag har använt på mitt hår idag, det är därför den är upplockad. Det är första gången jag använder den själv. Även om en av kvinnorna som jobbade för Philips den dagen demoade den här på mig på plats, så är det första gången jag testade den. Och spontant, så lätt att arbeta med. Jag var skeptisk för att jag har kortare hår nu, men mitt hår har verkligen volym och det känns lent och fint och vackert. Så jätteroligt tycker jag. Så den har jag testat idag. Jag har fått lite grejer ifrån märket Amica som också är hårvård. Och så här ser det ut. Det är texturizer spray, dry shampoo som jag har testat och pratat om på min kanal, älskar. Det här är deras Wizard, det är som en primer för håret. En nourishing mask och ett shampoo som jag inte har testat så mycket. Sen så fick jag också fullstorleken på texturizing spray, för vi stod och pratade lite om mina hår, så här vad jag känner för hårmärke och vad jag gillar för typ av produkter. Och jag sa att texturizing spray är min favoritprodukt, så då slängde de även med den här. Supertacksam och glad över det, ska bli jättekul att testa. Hade tänkt att testa det nu, men jag testade någonting annat. Och det kan vi testa, eller det kan jag visa lite nu när jag håller på. Och det är, vi fick massa grejer från GHD. Det här är det jag har testat idag, det här är deras Final Fix Hairspray. Känns jättebra i håret. Sedan har vi också fått en Final Shine Spray som är lite så här för elektriskt hår och flyhår och om man är mycket friss och så. Sen har vi också fått en detangling comb och det här är en sån här anti-static som gör att inte håret ska flyga iväg, och den är gjort utav kolfiber. Sedan har vi också fått en narrow dressing brush och det är liksom en sån här, vad ska man säga, en teaser brush typ, som jag inte har testat än men är mycket taggad på att testa. Det här är från märket Rosen-serien som luktade helt fenomenalt. Det är deras body scrub och det är deras shampoo för hår och kroppen. Så den här är jag jättetaggad på att testa. Nu har jag precis öppnat en ny skrubb innan jag åkte, så att jag får vänta lite, men de här luktar magiskt verkligen. Doften på de här är fantastiska måste jag säga. Sedan har jag fått lite grejer från det här som heter Grevinnans rum, och det är, de gör naturlig lyx ifrån i Gränna. Och bland annat så fick vi den här och det är deras polkatvål. Och den luktar så himla gott. Och den passar både för händer och kropp. Och extra anpassad för mig som är torr och känslig. Så den här ser jag jättemycket fram emot att testa. Sedan fick vi också en body lotion. De hade ett body butter som jag är jättesugen på att testa. Men de här luktar fantastiskt gott. Den här lotionen luktar... jag kommer inte ihåg vad själva doften var, men det luktar helt fantastiskt gott. Det är den här avokadoolja, cheasmör, jojoba, massa annat. Så jag har låtit det ligga kvar i påsen. Det är typ den enda påsen jag har sparat, för att jag kunde inte packa ner allting för vi fick inte plats. Men det var för att den här tvålen är liksom lös där i. Sedan fick jag massa saker i pressprover då ifrån det här märket, och det här är ett salongsmärke som heter Amelie Soie. Ja, det är inte så man uttalar det, kan jag lova, men jag vet inte hur man uttalar det. Det här är en av de bästa sakerna vi fick tycker jag, som jag är mest taggad på. Det här är alltså ett salongmärke och här är bland annat en beauty towel, en sån som du blöter för att ta bort smink. Den här ska jag testa ikväll, för att jag ska sminka mig sen. Sedan fick vi också deras fulla
borstkit. Och det är ett jättefint borstkit. I det här så var det också ett brush egg som man kan rengöra borstarna med. Och en sån här som man, en sovmask typ. Och vi fick också deras bandå som man sätter upp håret med. Jättetaggad på deras produkter. De hade också flera stycken såna här ansiktsmassörer, ni vet, för att öka blodcirkulationen och sådär, som jag är jättesugen på att titta på. Så småningom kanske man kan testa något sånt. Sedan var, fick vi också en hel påse med grejer ifrån Eco. Eller alltså det är ju alltså Eco och Cooking i ett. Going. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det, men det är ett danskt märke om inte jag missminner mig så här nu. Super, super taggad. Här fick vi oljor, dag och nattkräm, cleansing gels, massa grejer. Super, super taggad på att testa detta märket. Det här var en av de hudvårdsmärkena som jag absolut kände att jag blev mest tänd på, if I say so. Sedan fick vi massa masker, eller massa tre stycken ifrån Mask Plus. Jag vet inte om man säger Mask Plus eller hur man säger det. Och jag är jättetaggad framförallt på, nu ska vi se den här. Det här är en Bubble och Cleansing Foam Mask. Alltså en djuprengörande ansiktsmask. Så jättetaggad på att testa de här. Jag är ingen jätte sheet mask person. Men vi har fått jättemånga roliga sheet masks den här expot som jag är supertaggad på att testa. Så ni kommer få mer information om de här så småningom. Ni vet ju att jag har lovat mer hudvård det här året på min kanal. Sedan har vi fått mer hårvård och det här är från märket Philippe. Vi har fått shampoo, balsam, deras jättepopulära detangling toning mist och en heatspray. Och de här är också rivit upp och använt framförallt heatsprayen idag. Så jätteroligt, Philippe var ju också föreläste för oss och det var fantastiskt. Vilket engagemang i det man gör verkligen. Passionen är helt otroligt typiskt amerikan liksom. Super super taggad på detta verkligen. Sedan, nu ska vi se här så jag kan visa er allting. Sedan fick jag lite olika grejer som är såna här supplements. Alltså bland annat de här, det här är hårvitaminer. Det här är alltså från märket New Nordic. Det här är tuggisar, hair volume. Sedan fick vi också kollagen filler, eller kollagenbildnings tabletter. Och sedan fick vi också hyaluronic shot, alltså hyaluronic acid, fast det är som en liten shot man tar varje dag för att få i sig extra fukt och allt sånt där. De här ska man ta en gång om dagen. Här är det 4 tabletter om dagen till en början. Och det här är 2 tuggisar om dagen. Och jag har fått flera paket. Så jag är jättetaggad. Just nu har jag börjat med de här hyaluronic grejerna. Ska jag testa dem först. Sedan kommer jag kombinera med de här, tänker jag. Och sen när de här, när jag har sett hur de känns och så, så ska jag testa hår tuggisarna. Jag vill inte testa allting samtidigt. Jag tycker det är svårt att avgöra vilka det var som funkar och sådär. Men supertaggad. Jag har länge vill att testa lite vitaminer och såna här grejer, men jag är inte insatt i den typen av vetenskap. Så det ska bli kul att göra lite mer research. Jätteroligt tycker jag att de presenterade det på ett sätt som gjorde mig väldigt sugen på att testa mer liksom. Sedan fick jag en tygkasse och jag älskar ju tygkassar. Det här är från märket, jag vet inte om man säger Acacia eller Acacia. Jag skulle ha frågat, men det här har jag hört så mycket framförallt från min kompis Louise. Där fick vi några utav deras ansiktsmasker och det är några olika. Nu ska vi se, den här som är Start Me Up Sheet Mask är nominerad i år i bästa ansiktsmask. Den här vann förra året och det är Lift Me Up Sheet Mask. Och den här blev klar dagen innan expon och säljs inte förrän april. Och det är deras Brighten Me Up Sheet Mask och den är full med C-vitamin, super super taggad. Det här är supertaggad på. Utöver det så fick jag lite fler grejer ifrån märket. Vi stod och pratade väldigt väldigt länge. Vilka jättesupertrevliga damer som stod vid det här båset. Alla var jättetrevliga, men jag föll lite extra här. Då fick jag deras recovery mask. Jag fick deras clean cleanser. Och jag fick deras 24 hour repair cream. Och vi pratade om det här, jag och mina andra vänner och bloggare och influencers som var där. Alla har bara goda saker att prata om med det här märket. Så jag är jättetaggad på att testa det, verkligen. Sedan fick vi lite mer hårvård och det fick vi ifrån det här märket som jag aldrig har hört talas om innan. Och det är Antonio AXU och jag vet inte riktigt hur man säger det. Det här är också ett salongsmärke, jag fick shampoo, balsam och deras serum. Supertaggad. Sedan fick jag grejer ifrån bland annat Saint-Tropez, deras self-tan, alltså self-tan till ansiktet, alltså det är som en face mist. Den här luktade gudomligt. Jag är ingen brun utan solmänniska, men jag är riktigt sugen på att göra en sån här Margareta testar brun utan sol för första gången videotyp och spela in den under en vecka typ. Så om det är någonting ni vill se, let me know.
Sedan fick vi lite grejer ifrån Dermalogica, deras nya, de här har inte släppts än. Det är Intense Moisture Cleanser och deras Intense Moisture Balance. Och jag kan säga så här, jag fick en ansiktsbehandling av en dam, eller en tjej snarare, på Dermalogica. Jag fick lära mig så mycket om min hud och jag blev så tacksam. Och vi fyllde även i ett fullt produktkort med vad hon tycker att min hud behöver och i vilken ordning jag ska börja. Och jag ska även mejla dem, för jag har kommit på lite fler frågor nu när jag har suttit och analyserat mitt material, när jag har redigerat vloggarna, mina anteckningar. Jag har ju antecknat massor och fått jättemycket papper och annat sådär om grejerna. Och hon på Dermalogica verkligen fick mig att slå upp ögonen. Så att det här är där jag tyckte att jag lärde mig allra mest om mig själv. Så jag ser jättemycket fram emot att testa de här. Den här kommer jag gå bryta mig in i väldigt väldigt snart, för att jag vet att min rengöring börjar ta slut in i skåpet ändå. Och jag ska absolut mejla Dermalogica och be om lite mer proffshjälp. Men super super taggad på detta. Och jag måste bara säga det, vi fick en så himla generös storlek, 150 ml cleanser. Jätteroligt också, eftersom jag inte tidigare har testat Dermalogica. So very excited. Sedan var det ett märke som är helt nytt för mig, men som har varit återkommande på DC Expo. Och Irene från detta märket då, som heter för övrigt Anne-Marie Berlin, tror jag man säger, uttalet ni vet. Hon föreläste för oss och då pratade hon framförallt om det här. Det här är deras Hyaluronic Shake, eller Hyaluron, ja men det är alltså Hyaluronic Acid Shake, och det är som ett serum och olja i ett. Jag flörtade också till mig den här eftersom jag har känslig hy som lugnar min hud lite, och det är rosvariationen. Sedan fick jag också den här som är 3 i 1 facial oil for dry demanding skin, och den också blue light skydd. Den här var förra årets snackis på Expo, så jätteglad för det. Sedan fick vi också allihopa deras anti-pickle roll-on. Det är som en sån här spotbehandling på finnar och sådär. Super exalterad. Det här är också några av de sakerna som jag är allra mest taggad på att testa. Så jätteroligt, och som sagt, framförallt den här hyaluronic-grejen som är här, den kommer jag bryta mig in i direkt idag, tror jag. Nu ska vi se var jag ska ställa allting, var ska allting få plats. Sedan så fick jag bland annat den här, det såg ni om ni har tittat på mina vloggar. Det är IQ plus Brow Eyebrow Tint, och det här är, om jag förstod det, världens första färg till ögonbrynen som är i en enkomponent. Det är som en penna man pumpar upp, och det är alltså inte där man behöver två komponenter och blandar ihop och färga brynen. Och det är fast, simple och safe. Och nu ska vi se, Jeffrey som är skaparen av det här är ju jättepoppis i USA. Han är verkligen en så här eyebrows for the stars. Så det pratade vi lite om i min vlogg. Han gjorde som sagt mina bryn nu, så att jag har väldigt nyfärgade bryn just nu med den här. Och jag gillade det verkligen, och jag gillar att den drog väldigt, inte varmt, men den drog väldigt neutralt och blev inte för blått, vilket jag tycker är viktigt, för att jag tycker inte om när mitt svarta hår drar mot det blåa. Så jättetaggad på den. Sedan fick vi också lite grejer ifrån Lumene. Det här är deras nya serie, det pratar jag också om i min vlogg. Det är deras Arctic Hydra Care, och jag fick deras dagkräm och deras ögonkräm. Sedan fick vi också deras Instant Glow Fresh Skin Tint. Tyckte super mycket om. Jag blev sminkad utav Lumene också. Jag är lite osäker på om det syns i min vlogg, för att det var mycket där i mitten utav mässan som jag fick tyvärr ta bort i vloggarna, för att ljudet var så extremt dåligt. Men där fick vi i alla fall deras Fresh Skin Tint, och den fick jag i medium. Men de är ju väldigt lätt täckande, så jag tänker att kanske framåt sommaren så kanske den blir bra. Eller om jag springer och köper den i min färg och kanske ger bort den här till någon av er. Så vi får se. Den i alla fall, jag är ju en full coverage kind of girl. Men så fin som min hy såg ut, alltså överlag när jag hade varit hos Lumene och bara använt lätttäckande krämprodukter, alltså det såg så himla fint ut. Sedan fick vi lite grejer ifrån Ida Varg. Och Ida Varg var även på eventet, supertrevlig tjej. Och vi fick deras self-tanning spray, deras self-tanning face lotion och en mitt. Och jag är som sagt ingen brun utan solare, men jag är lite sugen på att göra en sån, som sagt, testa brun utan sol video. Och vi fick också veta att de kommer släppa nya grejer det här året. Och det som, alltså de pratade om flera saker som de kommer släppa, men det som verkligen sög in mig är att de kommer släppa en skimmerolja till kroppen. Och jag bara, I'm a need that. Så jag ser jättemycket fram emot det, och jag ser jättemycket fram emot att testa den här. Så himla kul tycker jag att Ida Varg har släppt sitt eget brand liksom. Hon är en jävla entreprenörkvinna alltså.
sedan, vad är det sen då? Det här är någonting som jag är supertaggad på. Jag pratade med en av ägarna till det här på vårat mingel första dagen. Och hon sålde mig på det här. Det här är en koncentrerad hyaluronicsyra, eller hyaluronic acid. Den är superkoncentrerad och det är som en 7 dagars skin boost. Det är ingen nål som du tar ut, utan den är bara doserad i en sån här dosettgrej. Och det här är alltså 7 dagar superboost för huden. Jag tänkte att jag skulle gå på den nästa vecka och eventuellt kanske filma min hud och se hur den känns. Det beror lite på hur jag känner, men jag är supertaggad på den här. Ingen billig grej direkt, men så jäkla taggad. Och vi fick även deras 24 hour facial cream. Och den här är också fullspäckad med fukt. Och jag älskade, nu ska vi se här, den är plomberad, men jag ska bryta upp här. Den känns helt fantastisk, jag fick känna den på huden. De sålde mig på det här märket så bra. Och den kommer i en härlig plastförpackning som är jättelätt och sådär. Den är bara 30 ml men super, super dryg. Alltså nu ska jag sett hur dryg den var, jag höll på att smälla av. Så de här är jag också super, super taggad på. Sen här ligger lite små saker. Vi fick bland annat ett Kiss Me Now läppstift. Det här är en ny färg från Färg. Och det här är Barcelona. Jag älskar dessa läppstift så jag är supertaggad på att få testa en ny färg. Sedan fick vi också ifrån Elixir Cosme, jag kan inte uttala det här. Det här är för ett norskt märke och de verkar helt fantastiska. Och vi fick deras nya Cetil, jag kan inte uttala detta. Men också sjukt taggad. Sedan fick vi en retinol booster ifrån Skin Regime. Och de här var vi samma monter som Davines, tror jag man uttalar det. Och där fick vi även göra ett eget shampoo och en egen, och vi fick en hårmask och sådär. Och jag tror också att vi fick en duschkräm, men de är helt borta. Alltså jag har dem inte i min packning någonstans. Så jag vet tyvärr inte vad de är, men det här serumet i alla fall är kvar. Och det är som sagt en retinol booster. Super, super nice. Åh, nu ska vi se. Sista i min stora låda här. Det är ifrån märket Veleda. Och de har släppt lite nya grejer och vi har fått lite av deras gamla med. Bland annat deras body butter, läppbalsam och deras skin food och deras skin food light. Och skin fooden är ju en holy grail åt mig, jag använder det i mitt kit, jag använder det på mig själv varje vecka. Och jag är superglad att ha en mindre storlek, och sen nu då har de släppt light-versionen. Så jag är verkligen supertaggad på att se hur bra de här är. Jag har redan brutit mig in i body butteret och säger att jag, I love it. Så amazing. Nu har jag 2 stycken värstingmärken kvar. Ett märke som vi fick jättemycket saker ifrån är Depend. Vi fick bland annat lite nya fransar i deras nya styler. Och om ni såg min vlogg också så såg ni att de tog på stylen Svea på mig. Super, super taggade. Jag älskar Depends fransar. Det vet ni, jag har ju pratat jättemycket om det på min kanal tidigare. Och jag använder de här i mitt kit. Det är lätt bästa fransarna. Då. Sedan har vi fått lite nagelglitter. Nu slänger jag ner lite saker här i min låda. 2 olika färgningar till ögonbryn och fransar. Den här bland annat är ju nominerad i år i budget, vad heter det? I budgetkosmetika tror jag det är i DC Beauty Awards. Det är alltså en peeling till dina nagelband. Vi har fått toppgeléer, vi har fått oljor, nagelfilar, vi har fått massa nagellack. Vi har fått ögonbrynspennor, de här är skitbra. Men jag använder tyvärr inte så mycket ögonbrynspennor, så de här kanske jag kommer ge bort. Sedan är det också deras Depend 7-Day Starter Kit. Och supertaggad på det här. Ni vet att jag älskar att hålla på med naglar, men jag har ju så fula naglar själv. Så jag är super super taggad på det. Sedan fick vi också lite aceton, jag slängde någonting annat här i också. En kemisk peelingpenna. Lite oklart hur man använder den, men det ska bli jättekul. Så jättegenerös arbetsprover ifrån Depend som jag är jättetaggad på att testa. Jag är lite sugen på att göra någon typ av sån här testgrej, du vet, jag testar alla nagelprodukter som vi har fått och filmar liksom hur de ser ut efter en månad eller du vet sådär. Är ni taggade på någon sån typ av video, hör av er. Det sista märket i alla fall som jag tror, har jag glömt något som sagt, så be om ursäkt. Det är Idun och där fick vi mycket grejer, bland annat deras nya shampoo och balsam. Och jag fick Repair och Care shampoo och balsam. Sedan fick jag också deras Leave-in Treatment Scalp and Hair. Supertaggad på denna. Sedan fick jag deras dagkräm i Extra Light, valde jag den här. Och det här är alltså en dagkräm som är lite färgad, supertaggad. Läppbalsam.
deras moisturizing face mask, deras snälla, alltså deras gentle face peel, och sist men inte minst deras oil serum som är en riktig booster. Och den här känns bara så himla lyxig, jag måste bara visa det. Nu ska vi se, den kommer i en sån här härlig, nu ska vi se, hej. En sån här härlig, lyxig förpackning. Så den här är jag jättetaggad på, eftersom jag verkligen gillar oljor och jag älskar serum. Så det ska bli spännande att det här känns som en trend, det här med oljserum. Det blev en lång video. Som sagt, jag har säkerligen glömt någonting, men jag tror att det här är allting som jag fick på Daisy Expo 2019. Nu ska jag börja stuva undan alla de här grejer och göra någon typ av arbetsordning. Vad ska testas i vilken ordning? Så vill ni se mer av någonting speciellt, let me know. Jag kommer testa jättemycket av det här på min Instagram story löpande nu framöver. Så vill ni se mer om några specifika produkter, titta där. För mycket av den här hudvården och det kommer ta tid att utvärdera innan det kommer upp här på kanalen. Men det kommer ju säkerligen komma snart. Så tack så mycket för att ni tittade, ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!